Lektion 1. Vänlig personal. Jag hoppas att du trivdes här. Allt var väldigt bekvämt och rent idag. Vi strävar efter att ge bästa möjliga service. Gäster, jag uppskattar verkligen att er personal är så vänlig och hjälpsam. Jag kommer att dela ditt beröm med teamet. Frukosten var också väldigt utsökt och fräsch. Vår kock använder endast lokala ekologiska ingredienser. Jag kommer definitivt att rekommendera detta hotell till andra. Vi skulle gärna vilja se dig igen. Har ni ett lojalitetsprogram för gäster? Ja, du kan registrera dig gratis nu. Jag fyller i formuläret direkt. Det erbjuder rabatter för dina framtida besök. Det är en väldigt bra affärsidé. Vi värdesätter våra återkommande kunder mycket högt. Här är nyckeln till mitt rum. Tack och ha en säker resa. Jag tar skytteln till flygplatsen. Den kommer om exakt 5 minuter. Lektion 2. Rött ljus. Vänligen kör din bil åt sidan. Ursäkta mig, sir, såg ni inte det röda ljuset? Åh, jag trodde jag kunde svänga höger. Du måste stanna helt innan du svänger. Jag hade väldigt bråttom idag. Säkerhet är viktigare än att vara snabb. Jag är väldigt ledsen för felet. Kan jag få se ditt körkort? Tack. Den ligger i min väska där bak. Var vänlig och var mer försiktig i framtiden. Jag kommer att vara mer uppmärksam på skyltarna. Böterna för detta är $50. Kan jag betala böterna online nu? Ja, instruktionerna finns på biljetten. Jag kommer inte att låta detta hända igen. Trafiklagar skyddar alla människor på vägen. Jag förstår mitt ansvar som förare. Jag släpper dig med en varning. Tack för er oerhörda vänlighet, herre. Kör långsamt och var mycket försiktig. Lektion 3. Små vanor. Din engelska förbättras väldigt snabbt nu. Vilken liten vana använder du för att fortsätta lära dig nya ord eller fakta? Jag läser en nyhetsartikel varje morgon. Jag gillar att titta på filmer med undertexter. Det är ett mycket effektivt sätt att lära sig. Jag använder även en mobilapp för övning. Jag skriver 5 nya ord i min dagbok. Använder du orden i en mening? Ja, jag försöker säga dem högt. Det är svårt att komma ihåg alla. Upprepning är hemligheten bakom ett gott minne. Jag ska också börja skriva i en dagbok. Vi kan öva på att prata tillsammans varje dag. Det skulle vara till stor hjälp för mig. Lärande ska vara en väldigt rolig process. Jag är intresserad av vetenskap och historia. Vi kan läsa om planeterna i morgon. Jag ska ta med mig en bok om rymden.
Konsekvent ansträngning leder till stor framgång. Lektion 4. Mäktig jägare. Natthimlen har många forntida berättelser. Förklarade hur människor eller djur blev stjärnor. Till exempel varför Orion, den mäktige jägaren, jagar tjuren Taurus. Det är en berättelse från grekisk mytologi. Stjärnorna ser ut som en riktig jägare. Människor använder stjärnor för att navigera i havet. Varje konstellation har ett mycket unikt namn. Ser du de 3 stjärnorna i rad? Det är den stor Orions bälte. Den är väldigt lätt att hitta på vintern. Varför jagar han tjuren ikväll? Tjuren skyddar de 7 systrarna. Dessa berättelser gör vetenskapen väldigt intressant. Forntida människor var mycket duktiga på observation. Vi använder moderna verktyg för att se längre. Men stjärnorna förblir detsamma för oss. Det är ett mycket vackert och vidsträckt universum. Vi är en väldigt liten del av det. Jag vill lära mig om månen härnäst. Det kommer att vara fullt på fredag kväll. Lektion 5. Lokal erfarenhet. Vi borde boka ett rum på det här hotellet. Det ser väldigt dyrt och väldigt modernt ut. Jag föredrar komforten och säkerheten här. Lokal erfarenhet antar jag att det beror på vad vi prioriterar. Jag vill ha ett rum med varm dusch. Jag vill bo i ett litet pensionat. Vi kanske inte talar det lokala språket så bra. Ägarna är vanligtvis mycket vänliga människor. Hur är det med matens kvalitet? Vi kan äta på den lokala gatumarknaden. Jag är orolig för hygienen där. Maten är väldigt färsk och väldigt billig. Jag går med på ett litet pensionat. Vi kommer också att spara mycket pengar. Vi kan lägga pengarna på en turné. Det är en mycket klok och logisk plan. Jag ska leta efter ett rum online nu. Se till att den har ett bra betyg. Jag hittade ett ställe med 5 stjärnor. Lektion 6. Historisk tal. Detta var en mycket mörk dag i historien. Robert F. Kennedys tal efter mordet på Martin Luther King Jr. Han talade om fred och social rättvisa. Han ville stoppa de våldsamma upploppen. Hans ord var mycket lugna och kraftfulla. Folk lyssnade på honom för att de litade på honom. Det är ett av de största talen någonsin. Han citerade där en antik grekisk poet. Han bad om kärlek istället för hat. Det är sorgligt att han dog kort därefter. Båda männen ville en bättre värld för alla. Det här borde vi lära våra elever idag. Mod är nödvändigt för en verklig förändring. Det är en läxa om mänsklig medkänsla. Ord kan läka en mycket trasig nation. Jag kommer att spela upp ljudet i min klass. Eleverna kommer att tycka att det är väldigt gripande.
Historia skapas av dessa modiga ögonblick. Vi får aldrig glömma deras stora uppoffring. Lektion 7. Små vinster. Detta krig varade i 4 långa år. Några få dagar i de flesta fall resulterade dessa strider inte i stora vinster eller förluster av territorium. Det var ett mycket långsamt och svårt krig. Många soldater led i de kalla skyttegravarna. Linjerna rörde sig inte på många månader. Båda sidor var mycket trötta på att slåss. Det visar på det meningslösa med våldsamma konflikter. Små segrar kom till ett mycket högt pris. Tekniken förändrade hur kriget utkämpades. De använde stridsvagnar och flygplan för första gången. Men strategin var fortfarande mycket gammal. Varför stoppade de inte kriget tidigare? Politik och stolthet höll kampen igång. Det är ett mycket tragiskt kapitel för mänskligheten. Vi måste studera detta för att undvika framtida krig. Fred är mycket svårare att bygga än krig. Det kräver mycket internationellt samarbete. Jag kommer att läsa klart den här rapporten idag. Vi borde titta på fredsavtalet härnäst. Lektion 8. Konstnärers attraktion. Den här staden är mycket lugn och tyst. På grund av detta lockar Niagara on the Lake många målare och fotografer. Ljuset på vattnet är väldigt mjukt. De gamla byggnaderna är också väldigt färgglada. Jag vill ta ett foto på klockan. Många konstnärer sitter här i många timmar. De fångar trädgårdarnas skönhet. Jag såg en kvinna måla sjön. Blommorna blommar mycket starkt på våren. Det är som en scen ur en film. Turismen hjälper den lokala ekonomin mycket. Vi borde köpa en tavla som souvenir. Jag föredrar en liten och enkel teckning. Låt oss besöka det lokala konstgalleriet. Vi kan se mer professionella verk där. Den här staden har en mycket unik charm. Det är en perfekt plats för en semester. Jag känner mig väldigt avslappnad och lycklig här. Vi borde stanna i 2 dagar till. Lektion 9. Reseplanering. Sommaren kommer snart, min kära. Hej, har du börjat planera vår kommande resa? Ja, jag har funderat på att boka. Jag skulle vilja besöka bergen. Jag föredrar att bo nära det blå havet. Vi kan hitta en plats med båda. Italien har några mycket vackra kustnära kullar. Det låter som en väldigt romantisk idé. Vi borde boka flygbiljetterna den här veckan. Jag ska leta efter ett bra reseavtal. Vi behöver ett hotell med fin utsikt. Jag ska kolla recensionerna på internet. Ska vi hyra bil eller åka tåg? Tågen är väldigt snabba och väldigt enkla. Jag vill också besöka de antika museerna. Vi kommer att äta massor av god pasta.
Jag måste köpa en ny baddräkt idag. Jag ska packa kamera och objektiv. Vi kommer att ta många fina bilder tillsammans. Det här kommer att bli vår bästa semester någonsin. Lektion 10. Kaffeanteckningar. Vi har många unika kaffebönor idag. Jag letar efter en lätt smak. Hur är det med den etiopiska blandningen? Den är känd för sina fruktiga toner. Har den en väldigt stark arom? Doften är som färska bär och jasmin. Jag föredrar kaffe som inte är för bittert. Denna specifika rostning är väldigt len på tungan. Ska jag dricka det med mjölk eller socker? Jag rekommenderar att dricka den svart för att smaka på frukten. Då kommer jag att följa ditt professionella förslag. Jag ska förbereda en ny kopp åt dig. Tack för din utförliga förklaring. Det är ett nöje att dela med mig av min kunskap. Bönornas färg är mycket ljus. Det beror på att de är lätt rostade. Jag är redo att smaka på den här speciella blandningen. Jag kommer snart att ta med den till ditt bord. Jag ser fram emot den här nya upplevelsen. Njut av varje klunk av ditt kaffe. Lektion 11. Att lära sig misstag. Steve är en väldigt social person. Steve pratade med många människor igår. Han gjorde många misstag under sitt tal. Men folk hade tålamod med honom och de försökte lyssna. Det är viktigt att stötta våra vänner. Han kände sig väldigt nervös på scenen. Jag tror att han kommer att bli bättre med mer träning. Vi borde ge honom lite ärlig feedback. Han värdesätter vår åsikt mycket. Misstag är en naturlig del av lärandet. Det är ett mycket klokt perspektiv att ha. Vi måste alltid vara snälla mot nybörjare. Jag kommer att bjuda in honom att studera med oss. Det är en mycket hjälpsam idé, John. Vi kan öva på våra presentationer tillsammans. Framgång kräver mycket kollektiv ansträngning. Jag är glad att folk hade tålamod med honom. Vänlighet gör en väldigt stor skillnad. Jag ringer Steve senare ikväll. Lektion 12. Perfekt penna. Välkommen till vår specialiserade presentbutik. Jag letar efter en present till min pappa. Tycker han mer om att läsa eller skriva? Han älskar båda aktiviteterna väldigt mycket. Vad sägs om den här mysterieboken i ett professionellt pensel? Det låter perfekt. Kan jag prova pennan? Du kan testa det på detta högkvalitativa papper. Bläcket flyter mycket jämnt över sidan. Det är en reservoarpenna från ett känt märke. Kriminalromanen ser också väldigt spännande ut. Det är en bästsäljare i många länder. Jag ska ta med mig det här sättet till hans födelsedag. Jag kan ordna fina presentinslagningar till dig.
Det vore verkligen väldigt bekvämt. Jag ska förbereda paketet direkt. Jag är säker på att han kommer att älska den här presenten. Kvalitetsverktyg inspirerar till bättre skrivande. Jag håller helt med om ditt påstående. Här är ditt eleganta presentset, Anna. Lektion 13. Vänlig varg. Denna berättelse är en mycket berömd lokal legend. Vem är mannen i den gyllene ramen? Det är Sankt Franciscus från staden Gubbio. Är det en vild varg bredvid honom? Ja, vargen var en gång i tiden mycket farlig. Hur förändrade helgonet djuret? Han talade till vargen med stor kärlek. Återigen lade den sin tass i Sankt Franciscus hand. Vargen och folket höll freden. Det är en vacker berättelse om vänskap. Vargen bodde i staden i åratal. Matade stadsborna djuret? De gav honom mat varje dag. Djur reagerar ofta på mänsklig vänlighet. Vi måste respektera alla levande varelser. Jag vill läsa hela historien nu. Jag ska ge dig en bok om honom. Historien är full av fantastiska överraskningar. Denna legend lär oss en viktig läxa. Lektion 14. Järnvägsarbetare. Att bygga denna järnväg var en enorm uppgift. Varför tog det så många år att bli färdig? Att hitta tillräckligt med arbetskraft var ett ständigt problem. Eftersom dessa arbetare bara kunde arbeta för höga löner bestämde sig järnvägsägarna för att söka hjälp. De anställde arbetare från många olika länder. Flyttade de nya arbetarna hit permanent? Många av dem stannade kvar för att bygga upp nya liv. Arbetet var mycket farligt och hårt. De var tvungna att spränga sig genom fast berg. Det förändrade nationens ekonomi. Resandet blev mycket snabbare för alla. Vi står i stor tacksamhetsskuld till dessa modiga män. Historia byggs av mångas händer. Jag beundrar deras styrka och deras mod. Vi kan se deras arv på den här stationen. Jag vill lära mig om deras vardag. Jag har några gamla fotografier att visa er. Fotografier får det förflutna att kännas väldigt verkligt. Låt oss gå vidare till nästa utställningsrum. Lektion 15. Resedokument. Vi borde slutföra din internationella flygning nu. Jag har min resväska redo för resan. Du måste kontrollera behörighetskraven. Och se till att ditt pass är giltigt. Den bör vara giltig i ytterligare 6 månader. Jag ska kolla utgångsdatumet ikväll. Behöver du visum till din destination? Jag tror att jag kan få en på flygplatsen. Det är bättre att ansöka i förväg online. Det kommer att spara mig mycket tid. Jag kan hjälpa dig med ansökningsblanketten. Du är en mycket hjälpsam konsult, John.
Ta gärna med ett digitalt foto. Jag har en sparad på min mobil. Vi måste också överväga reseförsäkring. Jag vill ha fullförsäkring för min hälsa. Jag hittar den bästa policyn för dig. Jag känner mig väldigt trygg med din plan. Förberedelse är nyckeln till en lycklig resa. Lektion 16. Elegant stil. Det här evenemanget är en mycket viktig social kväll. Jag vet inte vad jag ska ha på mig. Vi måste ta hänsyn till tillfällets tema. Vad sägs om något elegant och semiformellt? En marinblå klänning skulle vara väldigt elegant. Jag föredrar en mörkgrön färg istället. Grönt är också ett mycket sofistikerat val. Ska jag ha höga klackar eller platta skor? Höga klackar kommer att matcha den formella stilen. Jag vill ha det bekvämt när jag dansar. Vi kan hitta skor med lägre klack. Jag behöver också en liten aftonväska. Denna silverfärgade kuvertväska är väldigt populär nu. Den matchar mina smycken perfekt. Du kommer att vara kvällens stjärna. Tack för dina modetips, John. Det är viktigt att känna sig säker i kläderna. Jag är redo att köpa den här outfiten nu. Jag tar den till disken åt dig. Lektion 17. Elegans i kläder. Detta pärlhalsband är ett tidlöst smycke. Det ger en touch av elegans till vilken outfit som helst. Det är sant. Jag kommer att hålla ett öppet sinne och visa dig mer. Jag är också intresserad av armband i guld. Guld är en mycket varm och ljus metall. Är detta ett föremål i massivt guld eller pläterat? Detta är 18 karat massivt gult guld. Den känns väldigt tung i min hand. Kvalitetsmaterial har alltid en viss vikt. Jag vill ha något jag kan ha på mig varje dag. Denna enkla kedja är perfekt för dagligt bruk. Har den ett väldigt säkert spänne? Den har ett förstärkt lås för säkerhet. Jag gillar designen väldigt mycket. Smycken är en investering i din stil. Jag ska tänka på det en stund. Ta all den tid du behöver. Jag tror jag ska köpa guldkedjan. Du har gjort ett utmärkt val idag. Lektion 18. Morgonrutin. Jag vaknar klockan 5 varje morgon. Det är en väldigt tidig början för mig. Jag dricker vatten och sedan mediterar jag djupt. Det låter som en välplanerad morgonrutin. Jag borde försöka få in lite rörelse också. Tränar du innan du äter frukost? Jag springer i 30 minuter i parken. Jag känner mig oftast väldigt trött på morgonen. Träning ger dig faktiskt mer energi. Jag ska försöka stretcha i morgonbitti. Att börja i liten skala är det bästa sättet att förändra. Jag vill minska min skärmtid på morgonen.
Att läsa en bok är bättre än att kolla nyheter. Jag lägger min telefon i ett annat rum. Du kommer att känna dig mycket mer fridfull då. Tack för de hjälpsamma livstipsen. En god morgon leder till en bra dag. Jag är exalterad över att ändra mina vanor. Du har makten att förbättra dig själv. Lektion 19. Köksuppgradering. Den här spisen tar för lång tid att värmas upp. Kylskåpet låter också högt. Jag är trött på våra gamla köksapparater. Det är definitivt dags att uppgradera dem. Borde vi köpa en smart ugn den här gången? Jag vill ha en diskmaskin som är väldigt tyst. Rostfritt stål ser väldigt modernt och rent ut. Det är också väldigt enkelt att hålla snyggt. Vi borde besöka vitvaruaffären idag. Vi måste mäta utrymmet först. Jag ska hitta måttbandet nu. Glöm inte att kontrollera energiklassningen. Jag vill spara pengar på el. Moderna maskiner är mycket effektivare. Vi kan laga bättre mat till vår familj. Jag längtar efter ett nytt kök. Det kommer att bli en mycket bra investering. Låt oss titta på priserna online. Jag hittar de bästa erbjudandena för oss. Lektion 20. Stadsrestaurering. Den här staden ser precis ut som förr. Byggnaderna är i mycket gott skick. Nu finansierar turister som betalar inträde för att besöka denna underbara historiska stad en stor del av restaurerings- och underhållsarbetet. Det är ett mycket bra sätt att bevara historien. Varje lott hjälper till att betala snickarna. De använder traditionella metoder för att laga tak. Vi vill behålla stadens autentiska karaktär. Är möblerna inuti också väldigt gamla? De flesta föremålen är original från perioden. Jag känner mig som om jag är i ett annat århundrade. Det är målet med vår stiftelse. Jag är glad att kunna stödja detta projekt. Ditt bidrag gör verklig skillnad. Trädgårdarna är också mycket välskötta. Lokala volontärer hjälper till med blommorna. Gemenskapsandan är mycket stark här. Det krävs många människor för att rädda det förflutna. Jag ska säga till mina vänner att de ska besöka mig. Vi uppskattar din vänliga rekommendation. Lektion 21. Dagliga leenden. Du ser väldigt glad ut i eftermiddag. Jag hade en väldigt produktiv morgon idag. Vad fick dig att le idag? En liten fågel sjöng nära mitt fönster. Naturen har ett sätt att ge glädje. Jag fick också ett brev från min syster. Att få ett fysiskt brev är väldigt speciellt. Hon kommer och besöker mig nästa månad. Det är fantastiska nyheter att fira. Jag hjälpte också en gammal dam med väskor. Att hjälpa andra känns alltid väldigt bra.
Vad fick dig att le idag, John? Jag såg en väldigt rolig hund i parken. Hundar är väldigt gulliga och roliga varelser. Skratt är den bästa medicinen mot stress. Vi borde fokusera på de positiva sakerna. Livet är fullt av små lyckliga stunder. Jag håller med om din optimistiska syn. Nu ska vi njuta av vårt varma kaffe. Lektion 22. Pizzatyp. Vi ska baka en färsk pizza. Vilken typ av pizza gillar du att göra? Jag gillar att göra en klassisk margarita-pizza. Jag älskar kombinationen av basilika och ost. Hemligheten ligger i den tunna skorpan. Ska vi göra degen själva? Hemgjord det smakar alltid mycket bättre. Jag ska hjälpa dig med mjölet. Vi behöver knåda det i 10 minuter. Mina armar kommer att få en ordentlig omgång träning. Det kräver mycket tålamod och värme. Tomatsåsen luktar väldigt fräscht. Jag använde tomater från min egen trädgård. Det är väldigt imponerande och hälsosamt. Vi kommer att använda färsk buffelmozzarella. Jag börjar bli väldigt hungrig nu. Ugnen måste vara mycket varm. Den kommer att tillagas på bara 5 minuter. Färsk pizza är en sann njutning. Lektion 23. Modernt minne. Datorer var en gång lika stora som rum. Nu får de plats i våra fickor. De blev snabbare och mindre och de hade mycket mer minne. Och fler människor hade råd med dem. Tekniken har blivit väldigt lättillgänglig nu. Det har förändrat hur vi arbetar och leker. Jag kan enkelt lagra tusentals foton. Högkapacitetslagring är ett modernt underverk. Kommer datorer att bli ännu mindre? De går mot bärbara enheter. Det låter som en science fiction-film. Innovationen slutar aldrig i den här branschen. Jag vill lära mig att koda. Kodning är framtidens språk. Det är en mycket användbar färdighet för alla. Jag kan lära dig grundläggande logik. Jag är redo att börja min första lektion. Vi börjar med ett enkelt program. Det här är en mycket spännande tid att leva. Teknologi förbinder hela världen. Lektion 24. Små tår. Äntligen sover hon riktigt djupt. Jag är så lättad att hon är lugn nu. Efter att hon somnat höll jag barnet. Jag tittade på hennes små fingrar och tår och var mycket försiktig så att jag inte väcker henne. Hon ser ut som en vacker liten ängel. Att vara förälder är ett stort ansvar. Vi kommer att skydda henne med all vår kärlek. Hon har din näsa och mina ögon. Jag tror att hon kommer att bli väldigt lång. Jag vill att hon ska vara snäll och smart. Vi kommer att erbjuda ett mycket bra liv.
Jag är väldigt trött men väldigt glad. Du borde gå och vila en stund. Jag stannar kvar 1 minut till. Jag ska vaka över henne medan du sover. Tack för att du är en fantastisk pappa. Vi är ett väldigt starkt team tillsammans. God natt till vår lilla flicka. Sov gott till mina 2 favoritflickor. Lektion 25. Nya butiker. Det här området har många intressanta nya butiker. Jag tycker om att titta på moderna designer. Det är kul att utforska nya butiker. Det är sant att vi kan upptäcka nya produkter. Jag vill hitta en unik födelsedagspresent. Denna butik säljer handgjorda träleksaker. De är väldigt charmiga och klassiska. Jag föredrar teknikbutiken där borta. Låt oss gå och titta på de nya prylarna. Utforskande hjälper oss att hitta bättre kvalitet. Jag gillar också den lokala bokhandeln. Vi kan hitta författare från den här staden. Att stödja lokala företag är mycket viktigt. Det ger gatan en speciell karaktär. Jag är hungrig efter allt detta promenadande. Det finns ett nytt bageri på hörnet. Jag känner doften av färsk kanel och socker. Låt oss gå och prova deras bröd. Att upptäcka nya smaker är det bästa. Lektion 26. Kulturell anpassning. Vi behöver anställa en ny designer. Denna kandidat har mycket höga tekniska färdigheter. Färdigheter är viktiga för de dagliga uppgifterna. Och glöm inte att bedöma deras kulturella anpassning. Självklart vill vi ha ett sammansvetsat lag. En person måste dela våra kärnvärderingar. De borde vara väldigt bra på att samarbeta. Vår kontorsmiljö är väldigt snabb. Vi behöver någon som är väldigt flexibel. Jag kommer att förbereda några beteendefrågor. Fråga dem hur de hanterar svår stress. Det kommer att avslöja deras sanna personlighet. Vi vill ha en positiv och trevlig kollega. Mångfald ger också många nya idéer. Jag håller med om ditt balanserade tillvägagångssätt. Låt oss börja med intervjuerna imorgon. Jag skickar inbjudningarna idag. Jag hoppas att vi hittar rätt person. Vi kommer att bygga ett mycket framgångsrikt lag. Lektion 27. Klimatförändringar. Det finns många nyhetsinslag idag. Folk pratar om miljön. Det som händer bra är att det har diskuterats mycket om klimatförändringarna. Det är ett mycket allvarligt globalt problem. Forskare säger att haven blir varmare. Vi måste minska vårt koldioxidavtryck nu. Många länder använder grön energi. Solenergi är en mycket bra lösning. Vi borde också plantera fler gröna träd. Jag försöker använda mindre plast. Individuella handlingar är också mycket viktiga.
Ungdomen leder rörelsen. De vill ha en trygg framtid för sig själva. Vi måste redovisa fakta mycket tydligt. Utbildning är nyckeln till verklig förändring. Jag kommer att skriva en särskild rapport om det. Jag hjälper dig med uppgifterna. Vi kan göra en positiv skillnad tillsammans. Kunskap leder till bättre beslut. Lektion 28. Morgontåg. Du går väldigt tidigt idag, Anna. Jag har ett mycket viktigt morgonmöte. Hon kliver på tåget för att åka till jobbet. Tågstationen ligger inte långt från mitt hus. Det är ett mycket bekvämt sätt att resa. Men tågen är ofta väldigt trånga. Jag föredrar att ta lokalbussen istället. Bussen är ibland väldigt långsam i trafiken. Jag kan läsa min bok under resan. Jag gillar att lyssna på musik på tåget. Kommer ditt tåg vanligtvis i tid? Den är pålitlig de flesta dagar. Jag ser ditt tåg komma runt hörnet. Jag måste springa så att jag inte missar det. Ha en mycket produktiv dag på jobbet. Tack och ha en trevlig resa. Vi ses ikväll. Hej då för nu och ta hand om dig. Jag kommer att vara här samtidigt. Lektion 29. Ensamresor. Du verkar väldigt exalterad över din resa. Jag vill uppleva en ny kultur. Hej, har du någonsin funderat på att resa ensam? Jag funderar på att åka på en ensamresa. Det är ett mycket modigt och djärvt val. Jag vill upptäcka min egen självständighet. Du kan välja ditt eget dagliga schema. Jag behöver inte vänta på någon. Det är ett bra sätt att träffa nya människor. Jag är lite orolig för säkerheten. Du bör alltid vistas på offentliga platser. Jag ska undersöka de säkra områdena ikväll. Lita på dina instinkter och var uppmärksam. Jag kommer också att hålla kontakten med dig. Jag kommer alltid att finnas tillgänglig för att hjälpa till. Vilket land ska jag besöka först? Japan är väldigt säkert och väldigt vackert. Jag älskar maten och historien där. Du kommer att ha en mycket underbar tid. Lektion 30. Designvariation. Vi måste bestämma ett tema för loungen. Jag gillar moderna och traditionella stilar. Jag tror att en blandning av alla tre skulle vara bra. Variation är nyckeln och de är alla lätt att blanda. Kommer färgerna att se enhetliga ut? Vi kan använda en neutral bas. Det låter som ett säkert val. Jag föreslår att lägga till några färgglada kuddar. Klargult skulle vara väldigt glatt. Det kommer att ge en fantastisk kontrast. Ska vi välja en stor matta? En ullmatta ger mycket värme. Jag föredrar ett enkelt mönster.
Enkelhet skapar en lugn känsla. Vad sägs om väggkonsten? En stor målning är mycket elegant. Jag ska leta efter lokala konstnärer. Att stödja lokala talanger är utmärkt. Jag är exalterad över den här planen. Vi ska skapa ett vackert hem.